I min barn- och ungdomstid så blev jag väldigt fascinerad av orgeln på grund av dess olika klangfärger, tror jag. Här kunde man plocka fram en trumpet som lät som en trumpet. Här kunde man spela på en liten silverflöjt. Här drog man fram en stor basun. Och den här samklangen som blev tyckte jag var otroligt fascinerande. Och det här tror jag barn blir väldigt fascinerade också när de ska liksom göra sina första kontakter med det här instrumentet. Orgeln är ju mitt liv, men jag har också spelat väldigt mycket piano. Jag spelade nog mer piano egentligen under min gymnasietid än som orgel. Men pianospelet är ju utomordentligt viktigt för att kunna bli en bra organist, det måste jag hävda. Erik Lundqvist var Stockholms konserthus organist i över 40 år. Från den stora orgeln med 6100 pipor till hans lilla övningsorgel hemma i vardagsrummet kan steget tyckas långt. Det var min far som sa en dag: Erik, du måste skaffa ett övningsinstrument. Jag svarade honom att du inte är klok. Det går inte. Du ser, vi bor i en stadsvåning. Det kostar för mycket. Den saken ska du inte bry dig om. Det ordnar sig säkert. Och då ska det sägas också att min far, som var kyrkoherde i Nätra kyrka, vi hade haft mycket med orgelbyggaren Grönlund att göra. En orgelbyggare som har följt mig hela min karriär. Och den har varit en otrolig glädje för mig och min fru under hela vår karriär. Att alltså kunna öva 20 minuter när potatisen kokar i köket. Öva de där svåra slingorna i en Bachfuga. Och så vidare. Istället för att vara bunden, knuten till en speciell övningstid.
Jag var ju mycket engagerad av Svenska Rikskonserter. Jag var till slut deras enda organist som åkte omkring mycket i Östeuropa. Och till reglerna hörde då att jag skulle spela ungefär hälften av programmet svensk musik, vilket jag alltid gjorde. Och så ville man att jag skulle göra en turné i Sovjetunionen, Sovjetskava Soyuz, som det heter på ryska. Det gjorde jag med glädje. Jag hade konserter i Vilnius, som då hörde till Sovjetunionen. Jag hade konserter i Leningrad, i Kazan, Astrakhan, Kiev. Det hörde ju också då till unionen på den tiden. Och jag minns, mitt bästa minne var ifrån Sjostakovitj-salen i Leningrad, där jag hade min konsert. Konserten var proppfull av folk. Och unga rekryter stod runt om, ända fram till scenen där orgeln stod. De hade alltså köpt biljetter för 2 kopek ungefär. Och deras hunger liksom efter musik och naturligtvis efter västerländska kontakter, det är ju alldeles uppenbart, den var tydlig. Men det var alltså en stor upplevelse att få spela i den salen, där också Sjostakovitjs 4:e symfoni framfördes första gången. Erik Lundqvist medverkade till att en ny Grönlundorgel byggdes på Konserthuset. Invigningskonserten 1982 tv-sändes, men bara några timmar efteråt inträffade en olycka som förstörde orgeln. Ja, jag träffade ju Anders Grönlund strax efteråt. Och han var askgrå i ansiktet. Och jag var faktiskt rädd för hans hälsa faktiskt. Att få en sån här fruktansvärd chock i samband med denna mångomskrivna invigningskonsert. Smältvattnet hade alltså ramlat ner i den sektionen där borta och omöjliggjort vidare spel. Och det här tog ett par månader och sen kom då en återinvigning så småningom med Marie-Claire Alain från Paris, som var en ofta sedd gäst här i Konserthuset.
Jag är ju prästson härifrån bygden. Min pappa var kyrkoherde här från 1951, många år framåt. Han var mycket musikaliskt begåvad och han hade fått det från sin morbror Hjort Anders Olsson, den store folkmusikgurun måste man faktiskt säga. Och det där har väl då jag fått en skvätt av denna begåvning. Sen var det ju så att Nätra kyrka stod där den stod. Jag satt där i högmässorna varje söndag. Och en söndag var naturligtvis kantorn opasslig på något vis. Och för att rädda en uppkommen situation så var det inte annat att göra än att sätta sig på orgelbänken. Och det här hade jag naturligtvis fått höra några dagar innan, så jag hade haft god tid att etablera mig vid en orgel som jag ofta hade övningsspelat på. Så började det hela. Min far, han var elev till Helmer Ostlund på 30-talet när han var präst i Sollefteå. Där lärde han känna den store Norrlandsmålaren, tog starka intryck av honom. Han var en stor improvisatör och jag minns på 50-talet hade vi i prästgården väldigt många vigslar i prästgården på lördagar. Och de här brudparen vandrade in i det stora sällskapsrummet. Där satt far med sin kammarorgel, tramporgel. Och varje brudpar fick sin egen bröllopsmarsch i ögonblicket improviserat av min far. Och jag minns som liten grabb att jag stod bakom en dörr och var avundsjuk på min pappa och undrade: var får han de harmonierna ifrån? Så det var en rikt utrustad själ. Och i vårt hem förekom det mycket författare, präster, teologer, målare, konstnärer. Vi ska ju också veta att Nätra församling var ju lite märklig på det sättet med alla dessa konstnärer. Vissa tänker på Hans Hedberg, världsberömd. Det var Erik som kläckte idén att en ny orgel skulle byggas i Nätra kyrka. Projektet med Grönlunds orgelbyggeri inleddes år 1964 och kostade 180 000 kronor för Nätra församling. Invigningen ägde rum år 1970 och orgeln är helt mekanisk och har 37 stämmor. Själva dispositionen gjorde Olle Schervin, det minns jag. Och sen klart jag tyckte till och så, men jag var ju ganska ung och osnuten på den tiden. Så att det var ju så bra som det verkligen blev. Man kan säga så här att orgeln är till sin grund klassisk. En riktigt klassisk orgel med spår ifrån den här stora orgelrörelsen. Med stabila huvudverk, med ganska sedvanliga dispositioner. Sen har man experimenterat då med svällverket som är väldigt omfattande. Och när man tittar på de orglar som byggdes samtidigt, till exempel i Stockholm, Matteusorgeln, orgeln i Immanuelskyrkan, i Hedvig Eleonora och så är det just svällverken där man så att säga man kan fantisera och man kan bygga upp liksom klanger som gör att den också lämpar sig för mer bred symfonisk litteratur. Vilket vi visar på den här inspelningen.
i det här verket av César Franck, Pièce héroïque. På min första inspelning, första vinylplatta som heter Vox Humana, så spelar jag börjar nog hela den skivan med en toccata ur Warszawa-tabulaturen. Det här fick man nys om i Polen, och den polska statstelevisionen blev så intresserade så att man bad mig spela in för dem i Nätra kyrka. Det kom upp ett team polska tv-kommunister till Nätra och vi gjorde en inspelning där. Och jag vet att det här tv-programmet sändes väldigt mycket i Polen. Och nu pratar vi om någonstans kring 1970. Och det gavs ibland skolkonserter, det vill säga eleverna själva gav dessa konserter, och då fick man naturligtvis medverka både som pianist och organist i skolan. Det var mycket svårt att kombinera orgelspelet med studierna, eftersom studierna var mycket hårda och man ville ta en studentexamen med någorlunda heder i behåll. Många år senare minns Erik hur det var att hålla konsert i Johann Sebastian Bachs kyrka i Leipzig på den store mästarens dödsdag. Jag lämnade över mitt program, och eftersom jag följde Rikskonserters råd så bakade jag in hela Otto Olssons Credo-symfoni som del 2 i detta program. Jag började på den kororgel som då fanns framme i Thomaskyrkans kor med några stora Bachverk, jag kommer inte ihåg riktigt vilka, och preludier ur Leipziger Choräle som man alltså komponerade och mot slutet av sitt liv också reviderade. Och som sagt var, den andra delen upptog då Otto Olssons stora orgelsymfoni 40 minuter. Och den gjorde en sån kolossal verkan på musikologer, musikforskare, organister, både Kenner och Liebhaber. Och man undrade och ställde frågan, varför känner vi inte till detta stora verk, viktiga verk, som ju bygger på mycket gregorianska melodier ur den katolska liturgin helt enkelt. Och jag kunde bara som svar meddela att vi i Sverige har varit dåliga representanter för vår egen musik. Och det här är ett försök av mig att göra någonting åt saken. För mig personligen var det alltså en stor upplevelse
att spela i Bachs egen kyrka. Bach som så här många år efter sin död hela tiden berikar oss med sin glädje. Detta är oerhört egentligen.
orgelkonsten är nere i en svacka idag i Sverige. Det är ingen tvekan om det. Vi ser på utbildningarna. Det är ingen stor entusiasm här. Och många drar sig för yrket beroende på många saker som jag inte vill gå in på. Men jag hoppas att det vänder och att vi får karismatiska organister som kan tala för sitt instrument, spela för sitt instrument. Och att vi kommer ifrån den här underhållningsaspekten som har smugit sig in i svensk liturgi, i liturgiska sammanhang och i kyrkan överhuvudtaget. Jag hoppas att det vänder och att orgeln får tillbaks den centrala plats som den har.